hyenor. Jag avskyr hyenor. Hur tänker du bli av med de här odjuren? Levande bete. Bra idé. Du! Kom igen, Timon. Ni måste göra en skenmanöver. Vad vill jag ska göra då? Klä mig som tjej bland annat hula-hula? Wow! Är du sugen på en saftig stek så titta hit. Är min kompis kubba för han är en kraftig bit. Är en äldre rest, prima fläsk och lätt. Och jag lovar du blir riktigt mätt. Bara finka! Japp, japp. Prima skinka! Japp, japp, japp. Svin, men fin, fin! Japp, japp. Du kan också kallas för ett svin. Ah!